1-1. Ta några djupa andetag, Alexander Jeremejeff. Skjuter kyligt. Häckens första allsvenska mål 2022 från fjolårets skyttekung Alexander Jeremejeff. Oskar Ruddenäs. Här är Rygård med nyhörna. Och här, jätteräddning av Nordfeldt med returen i mål! Och där har två målskytt Alexander Jeremejeff när Häcken utökar i den 14:e minuten. Spelat av Häcken, Leo Bengtsson med inlägget och Jeremejeff, och det är mål för Oskar Uddenäs som får göra mål i sin allsvenska debut. Lustig missar den där och här Alexander Jeremejeff med gratis chans i mål. Han gör hattrick i allsvenska premiären. Alexander Jeremejeff med sitt tredje mål för kvällen och det är 4-1 till Häcken. Som kan bygga upp ett anfall här med det där skottet som räddas av Whiteman och returen i mål från Sadik. Gästerna leder. Oddsic fyller på. Öppnar upp för det här avslutet i mål! Som är tvåmålsskytt. Häcken leder igen på Bern Arena. Och den Larsen som tar hand om hörnan. Och vräker sig fram, gör landsmannen Hovland. Det är 1-0 till Häcken. Hammar. Vi har igång Lund igen. Ja, vilken nedtagning. Och det inlägget är lysande! Vilken aktion ifrån Kristoffer Lund som leder fram till 1-0 Häcken. Fjärde målet för säsongen, Alexander Jeremejeff. Wow. Och där sitter i ribban. Ja, det är oerhört nära. Och där sitter bollen i mål och det är Jeremejeff som får göra ett nickmål. Ytterligare en gång den här säsongen och Häcken tar ledningen. Uddenäs får in det till Jeremejeff som spelar vidare och där är det 2-0. Gustav Berggren. Och på bara ett par minuter. Ja, Berggren skarvar vidare mot Fridriksson. Och här är Uddenäs och då är det 3-0. Ja, det är ett vackert Häckenanfall när de ökar på. Oskar Ruddenäs. Så hamnar den här. Wendersson. Lite i trångmål. Rygård vinner boll för Häcken. Rygård med nytt skott. Och då är det 1-0 för BK Häcken. Det är Mikkel Rygård med skottet som överlistar målvaktbollen. Häcken på nytt. Samuel Gustafsson. Här är Jeremejeff med möjligheten. Och då är det 2-1. Alexander Jeremejeff med sitt sjätte den här allsvenska säsongen. Här inne finns Jeremejeff, men där finns Sjöstedt också. Rygård får den här möjligheten och då är det kvitterat. Mikkel Rygård! Lyfter in. Ja, den hittar till Jeremejeff och då är det mål. Alexander Jeremejeff med sitt sjunde. Ja, han är så kylig när han placerar in 3-1 för Häcken. Alexander Jeremejeff med tvåmålsskytt. Läge för Häcken att ställa om. För Uddenäs är på rätt sida och så skickar han detta till Jeremejeff. 1-0 Häcken! Aggressivt Häcken i det läget. Ja, och kolla Berggren där. Här kommer Berggren. Och han lurar in sig och 2-0 Häcken! Och
Hovland gör det där bra. Här kommer Berggren och hittar Alexander Jeremejev. Jeremejev med avslutet. Och då är det 1-0 BK Häcken. Alexander Jeremejev för 10:e gången. Berggren väntar på löpningen som kommer från Lund. Tackarassa når inte istället. Uddenäs! 2-0 Häcken! Oskar Uddenäs! Bra aktion av Totland. Framåt blir Turgut som kommer här för Häcken. Ja, titta! Det är Häcken med en man mindre. Mikkel Rygård, 3-2. Portrarna också. Och nu är vi på väg mot ett kryss. Ska Franklin Tebo kunna göra någonting? Ja, titta! Titta, bollen är i mål för Häcken. I den 96:e minuten så är det mittbacken Even Hovland som på något märkligt sätt får in den där. När de flesta trodde det var över så lyckas Häcken på något märkligt sätt få in ett 4-3 mål. Hur gick det här till? Even Hovland lyckas överlista Tommy Vaiho. Givetvis någonting som de tackar och tar emot för Häcken och försöker ta vara på direkt. Berggren med en fin aktion som har dragit igång anfallet. Han som släpper den bollen vidare också. Där är Alexander Jeremejev i straffområdet. Så där är det 1-0 för Häcken. Berggren. Han hittar fram en till fin passning. Turgut springer i mitten, beredd på en boll. Jeremejev också inne, men det är Turgut som får lyckas spela vidare. Och här blir 2-0 för Häcken. Ja, vad var det vi sa? Land här. Uddenäs. Där är Jeremejev. Här är Berggren. Och här är Jeremejev en gång till. Och nu räddar han en gång till Tim Rönning. Och Jeremejev får chansen och nu gör han gång. I rad för Alexander Jeremejev. Turgut. Här finns också Jeremejev. Samuel Brolin kommer ut, tappar bollen. Ingen frispark för medelmålvakten. Här är Alexander Jeremejev. Vidare tillbaka till Bear Turgut. In i mitten mot Amaneo. Brolin får problem och här kommer Leo Bengtsson med kvitteringen. Turgut med inlägget, Jeremejev. Samuel Gustafsson som lyfter mot Ali Youssef i mål! Och vilken dröm comeback för Ali Youssef som ger Häcken ledningen på Strandvallen i den 81:a minuten. Och det gör han! Såg lite ut som att de försökte vänta ut varandra där. Men Jeremejev, kyliga. Kommer den bollen in då? Den är riktigt bra slagen! Och där finns då Hovland. Och Häcken tar ledningen. Totland med lyftningen. Bengtsson finns här borta. Och där finns Turgut. Och där finns Jeremejev. Och då är han målskytt igen. Och Häcken har 3-1. Berggren, och här kommer Uddenäs. Jeremejev finns i mitten. Oskar Uddenäs har många passningsalternativ. Uddenäs provar själv och det gör han ju rätt i. Oskar Uddenäs ökar på till 4-1. Så småningom här. Tufft möte väntar ju dock mot Djurgården på hemmaplan. Här är Larsen som får läge att skjuta! Lars Larsen ökar på till 5-1. Och efter 1-1 i paus så har... Nu är det Alexander Jeremejev mot Jakob Widell-Zetterström.
Och det är iskallt från Alexander Jeremejeff. Han gör sitt 15:e mål för säsongen och ger Häcken ledningen. Att det skulle bli med tanke på hur bra han var förra året. Oj, oj, här blir det schabbel åt andra hållet och då kan Jeremejeff göra mål. Titta, där är han. Så där får man inte uppträda i eget område om allsvenskans skyttekung Alexander Jeremejeff står där framme. Och det är ombytta rollen. Nu är det schabbel istället i Elfsborgs försvaret. Och Jeremejeff gör sitt 16:e mål. Men han var grymt bra i delen av den där första säsongen. Jeremejeff som skickar in den där. Oj. Då gör mål. Blair Turgott gör mål. Nej. Slag till just Simon Gustafsson. Får tillbaka bollen här Simon som lägger på ett tillslag. Bra gjort. Ut i Totland in igen då. Och så är det läge för Jeremejeff! Vem annars? Alexander Jeremejeff. Han är ostoppbar. Han är omättlig när det gäller att göra mål i år. Det är närmast osannolikt 17. På ett bra sätt ändå. Och så läget för Jeremejeff i mitten och den studsar i mål! Och är det inte Alexander Jeremejeff som är sist på den igen, Per? Va? Det är det absolut. Det är det absolut. Elfsborgsspelarna är mer eller mindre vansinniga utanför bild. Jag kan också förstå dem. Nu slår de in den direkt och det är bra! Och det är 1-0! 1-0 för Häcken som tar ledningen här i den 32:a minuten. Nej, vi ser hur Häcken börjar om igen då. Kunde inte ta den där första, men då börjar de om, vänder om och så kommer inlägget sen. Lund Uddenäs! Och det är mål! Oskar Uddenäs får in den här bollen fram till 2-0. Samuel Gustafsson. Fin yta. Rygård. Och nu Thomas Totland. Och in där i mål! Här kommer nästa mål. Och nu är det hela 3-0. Helsingborg lite ska gå bort sig för att spela ut den här första pressen. Och Häcken och så därifrån anfall. Uddenäs kan ju bli tremålsskytt. Få tillbaka bollen! Och Uddenäs är det också! Hattrick för Oskar Uddenäs. Nej, men det är de tre lagen längst ner där som är... Det handlar om att han kommer... Oh. Titta på Turgott och där är det mål! 5:e målet för ikväll. Till Sanna. Och Sanna hittar. Vem då? Hovland som inte gör mål! Rygård då? Jo, han gör det! Och hittar han på det. Släpper ut i Totland. Med lyftningen. Det kommer nicken. Och tar den här bollen vägen. Jeremejeff i mål! 94:e minuten. Alexander Jeremejeff. Rygårds passning knips nästan av Oskar Johansson. Sanna, här kommer Fridriksson med en bra löpning. Och här är Rygård och 1-0! Totland. Rakt fram bara, in i boxen. Simon Gustafsson, Jeremejeff! En 3-2 situation med Simon Gustafsson, Jeremejeff och Sadik. Ja, det blir inte Simon Gustafsson som gör mål den här gången då. Ja, det blir Sadik som gör det. 3-0 Häcken. Till Samuel Gustafsson. Här är Sadik som skjuter för 4-0 för Häcken.
Rygaard kan vända runt och avsluta. Mikael Rygaard gör mål igen när han ger Häcken ledningen med 1-0 i den 21 minuten. Och här är Rygaard. Jeremie pekade in i mitten och här är Alexander Jeremie. Och här är 2-1 för Häcken. Jeremie på den där ytan och här dyker läget upp för Sanna. 1-1. Trångt där inne nu framför Fredrik Andersson i Varbergs målet när Häcken slår den här frisparken nära, nära och i mål! Igen Finell att fylla på in i straffområdet. Ja, så han är det första. Kommer Häcken framstormande igen. Larsen är fri här borta, men det där kändes tveksamt, men det är mål. Häcken har gjort 1-0. I den 40:e minuten. Hjalmar Ekdal vill ha frispark i läget när han tappar boll. Här är Sadik. Avslutar själv därifrån. Oh! Det går in i mål från Ibrahim Sadik i den 39:e minuten för Häckenledningen. Samuel Gustafsson ut till Lund. Vart inlägg och här Olden Larsen vidare mot Kristoffer Lund i en bra löpning där ute på vänsterkanten. Nu här kommer inlägget från Lund och här är Rygaard mot Fiat. Då knyter han även Per Mathias av att matcha GIF Sundsvalls forwards i löpdueller på ett bättre sätt än Hammar i den här matchen. Här är Blair Turgott. Turgott in i mitten och här är 4-1 för Häcken. Proppen ur. Och dessutom det är ett självmål. Gustafsson som tar den vidare. 2-1 lägger ute på kanten nu för BK Häcken som går till angrepp för första gången i matchen på det här sättet. Och då blir det farligt direkt! Och mål direkt! Ibrahim Sadik! Jo tack, det var en start det för guldjagande Häcken som firar tillsammans med dem. Men det fanns tack och lov för AIK ingen Sadik på språng, utan det är Turgut som har bollen. Han har Jeremie. Med sig Turgut trycks undan, men där har vi 2-0 för Häcken. Där har vi matchen och där har vi en position för Alexander Jeremie i skytteligatoppen och BK Häcken i tabelltoppen som nästan inte går att tappa. Bollen landar hos Kristoffer Lund vidare mot Simon Gustafsson som hittar en bra yta för Lars Olden Larsen. Här kommer Häcken direkt i en första attack och Lars Olden Larsen ger Häcken ledningen. 38 sekunder! Läge om Häcken skyndar sig på. Han har Rygaard med sig och Simon Gustafsson med sig. Malmö-spelarna hinner samla sig någon. Här är Mikael Rygaard som kan gå till avslut. Men sig spelar vidare för Samuel Gustafsson och det är 2-0 för Häcken! Vila lite med boll.
den är fin. Blair Turgott. Och så vänder han om Turgott. Och avslutar. Och 1-0 Häcken! Vilken start för Hisingslaget. Jeremejeff är inte här. Då slår han till. Blair Turgott. Hörna Häcken. Rygård. Hammar 2-0. Lundahl Fridriksson gör det där så bra. Och nu kommer de i numerärt överläge igen här. BK Häcken. Rygård gör vad då? Han skjuter här. Rygård, och det blir 3-0 för Häcken! Samma sak gäller Ibra Sadik här. Rygård placerar! För säsongen. Och nu kan det väl kosta på sig att både le och jubla och fira, och Jeremejeff ställer sig upp. För hur säkert det än kan kännas med en 3-0 ledning, så är det över och Häcken stormar mot SM-guldet. Och som vi såg på mål 1, mål 3 och nu mål 4, den klassen och kvaliteten som Häcken har i den sista tredjedelen, i den sista passningen och i det avgörande momentet, nämligen skottet i den här situationen. Det är där de vinner Allsvenskan 2022. Det är där de är klasser bättre än IFK Göteborg. Efter målen i Malmö och Uppsala. Larsen i mål! Lars Olden Larsen gör sitt fjärde mål för säsongen och kvitterar för Häcken. Ytterbacken som ju också har växt i Häcken här under hösten och får applåder från hemmapubliken. Och Mikael Rygård drar till i mål! Och det är kvitterat igen för Häcken! Ja, han har gjort några sådana där nu under... Stor skillnad på mentalitet också, kliva upp i ett A-lag. Här är Ibrahim Sadik som har flera spelare med sig in i straffområdet. Inlägget landar hos Romeo Amanea. Och Häcken tar ledningen för första gången i matchen när 19-åringen gör sitt första allsvenska mål. 3-2.